till en ny vlogg. Vi är ju inte hemma i Stockholm som ni ser, för det här är ju inte vårt badrum, utan vi är i Arbro, eller Bollnäs som jag brukar säga. Och anledningen varför vi är här, det är ju för att Andreas pappa fyller 70 år imorgon. Självklart står det ju fest på schema imorgon, men även idag så ska vi fira honom lite grann genom en liten pre-dinner, vilket ska bli supermysigt, men det är ju först senare ikväll. Så nu på dagen så ska vi väl bara mysa lite och sådär. Och anledningen till varför jag sminkar mig redan nu och fixar mig, det är för att det var en hagga som såg mig igår och sa att jag såg sliten ut. Hon skrev en kommentar på Instagram att jag såg sliten ut. Men hon menade väl. Så jag kände, nej, du ska fan sätta på mig lite smink, så jag inte ger haggorna här uppe någonting att prata om. Alltså gud, jag låter arg. Jag är inte arg, utan jag är mest bara så här: hur kan man hålla på skriva sånt till yngre tjejer? För det är oftast äldre kvinnor som håller på så här. Inte kvinnor i min egen ålder, om det inte är något fel liksom. Ja. Så är det. Men på tal om mitt utseende så tycker jag faktiskt att jag ser lite annorlunda ut. Mina ögonbryn, de har fastnat på en nivå lägre än planerat när jag gjorde lite botox tidigare. Så jag känner faktiskt att jag får inte liksom upp ögonen. Jag har inte samma pigga blick. Så jag är lite fundersam kring om jag ska låta det gå ut ur systemet, eller om jag ska kolla om det går att fixa. Men ja, så det kan gå, va? Vanligtvis när vi är här så bor ju vi hemma hos Andreas mamma eller hos Andreas pappa. Men nu är det ju så att det är ett jävla zoo överallt, för att vi har ju 3 hundar. Och sen är även Andreas bror här, och de har 2 hundar. Lilly, sluta! Och sen så har varje hushåll 2 katter. Alltså så att det blir lite för mycket djur. Så vi har fått låna det här huset som vi är i nu från en av Andreas kompisar. Och det är så himla snällt, för det är gigantiskt, det är superfint. Och att få låna någons hus över midsommarhelgen, det är ju inte bara att få göra. Det är oftast jättemånga som vill hyra. Så att det var ju supergulligt utav personen som bor här. Så ja, så är status. Och det börjar bli lunchdags, så vi tänker väl att vi ska be oss ut och käka lunch någonstans. Så jag ska sätta på mig lite kläder och sådär, ska bara försöka dricka upp mitt glas vatten. Jag försöker bli en ny människa nämligen. Jag dricker fler glas vatten om dagen och jag tar morgonpromenader nu för tiden. Alltså, who am I? Shit, vilket kaxsmört. Men, nu så riktigt. Titta. Men. Alltså, herregud. Lugna ner dig nu. Ja, det här såg ju inte skitäckligt ut. Jag tog en chivresallad och vad tog du? En räksmörgås. Fantastisk. Jag är så hungrig så jag har inte tid att prata just nu. Nej, käka. Ska jag filma dig medans. Jag må leva. Jag må leva ut i 100 år. Ja, vi ska leva, ja, vi ska leva, ja, vi ska leva ut i 100 år. Men alltså, jag orkar inte. Tror ni inte att jag däckade efter 3 glas vin? Och jag däckade i en solstol. Och nu sitter jag här förvirrad och förstörd i bilen på vägen hem. Kom igen, Britt-Marie, kör nu för fan! Kom igen, Britt-Marie, kör nu för fan! Kom igen nu, Britt-Marie, kör nu för fan! Ja, det är fantastiskt. Tack. Åh, oh, Jesus. Alltså, hur skönt ska inte det här bli? Nu ska vi se hur man får igång den här jäveln. Now we're talking. God morgon, hörni. Jag känner mig lite krasslig i halsen som ni kanske hör. Och det är ju inte jättetoppen, för att idag fyller Andreas pappa 70 och vi ska ju fira honom. Så jag ska nog ta ett litet covid-test. Vi köpte ett sånt 5-pack. Så det är ju skitsmidigt, för jag vill ju inte riskera någonting. Och
Sen så om en vecka så ska ju vi åka till Spanien. Och då vill jag verkligen inte vara sjuk. För alltså gud vad ledsen jag skulle bli om inte jag får komma iväg. Alltså jag kommer bli så jävla ledsen. Så jag verkligen hoppas nu att det inte är någonting. Det hade varit så jävla typiskt. För att jag har ju hållit mig frisk under hela perioden. Alltså jag har verkligen varit så frisk. Så skulle komma nu. Vad sur jag skulle bli. Men I really hope not. Andreas har precis åkt iväg för att hjälpa till lite inför dagens firande. För att det regnar ju såklart. Och då ska de sätta upp lite tält så att inte man blir dyngsur. Så att jag är själv nu och jag ska bara chilla galet tänkte jag. Tills det är dags att åka. Beroende såklart på vad mitt coronatest säger och hur jag mår. För att just nu är det som sagt bara halsen så att det är ingenting så. Men ja, det är liksom lite planen. Och vad annars? Det är väl typ det. Jag ska fixa håret. Jag ska försöka fixa det här ansiktet. Mina konstiga botoxögonbryn, de sitter så långt nere så jag ska försöka sminka upp dem lite. För att jag ser så typ sur ut. Men jag är inte sur. Men jag ser verkligen sur ut. Alltså jag älskar de här shortsen, eller det här setet rättare sagt. Från Annie Bing. Alltså titta in färgen. Hur läckra är inte de här? Love it, love it, love it. Nu har jag säkert fläckat ner dem. Men this outfit, I'm gonna live in it. Det samma. Och om jag glömde att bruna utan sol ansiktet. Men det kommer lite smink lösa så att oroa er inte. We got this. Herregud hur jag ser ut. Fy fan. Alltså jävla sopa. Lilly har råkat fastna i Chloes tratt. Lilly, är du skön eller? Då kör vi. Åh, vad fan vad jag vill. Åh gud. I have some great news, it's not corona, so let's party. Hur har det gått för dig då? Ja, när man satt upp tält, ja. Man har blåst ballonger. Okej. Okay. Man fixar lite. Ja. Festfixan kan jag kalla mig för. Ja. Nu är det party eller? Ja, nu är det fest. Ni kommer få se. Men alltså ni förstår ju själva vilken jävla tur vi har med vädret. Alltså från ingenstans så bara bröt solen igenom. Och nu vart ju det här en fantastisk dag för att ha lite party. Svingött ju. Så att nu är vi här. Supermysigt, det blir superfint. Vi har fått upp partytält ifall det kommer börja regna. Vi blåste upp lite ballonger och har gjort det fett med nice. Och det kommer komma trollkar hit och massa skoj. Så det kommer nog bli en supertrevlig dag för Hasse. Det vill säga Andreas pappa som fyller då 70 år idag. Så ja, fan vilken tur att man slipper bli blöt om håret eller på att säga. Men det är segt. Det är segt när man har lockat det och haft sig. Och den himmel jag trodde fanns ska jag hitta där någonstans. Jag vill känna att jag levt mitt liv. Gud vad det känns som att den här dagen har gått fort nu alltså. Ja, verkligen. Alltså nu är jag så jävligt hungrig så jag håller på att smälla av. Alltså vi hade hur mycket mat som helst. Alltså det fanns hamburgare, det fanns korv och det fanns tårta. Och jag tog endast 2 små stackars vegokorvar. Det var det enda jag åt. Och det var nu för flera timmar sedan. Alltså vi har ju varit här skitlänge. Det känns inte som det men vi har varit här jättemånga timmar. Och nu är jag så jävla hungrig. Och det enda jag vill ha just nu det är en fet pasta med ost på. Hejdå! Fet pasta med ost på. Alltså det var så jävligt gott. Jag är så hungrig. Kan Andreas komma eller? För nu ska han stå och mingla med alla i 100 år. Jag tänker att din uppgift kan vara att hitta något ställe där vi kan stanna. Och äta. Alltså ta med oss eller? Det spelar ingen roll. Nej. Klockan 20:07 en söndag. Ja men det blir kalas. Så att det löser sig. Eller det blir från Max till något annat. Du pratade om pasta tidigare. Alltså det är egentligen det var som. Alltså pasta hade ju varit drömmen liksom. Om pasta drömmen. Pasta you shall have. Åh älskling. Take me daddy. Hej Sacco.
tack. Det är lite blött på sätarna, men jag sket i. Okej, okay, jag hämtar lite servetter. Ja, jag bara satte med det. You're so dirty. Men du har varit grym idag. Jag är grym. Just det, jag har ju glömt att säga det. Vi har ju punka i däcket. Och lufttrycket, det sjunker fort som fan nu. Så vi måste högst troligtvis byta däck imorgon. Innan vi åker hem till Stockholm. För man vill ju inte att däcket exploderar, va? På vägen hem. Så det känns ju jävligt segt. Och det är högst troligtvis mitt fel. För jag råkade fucka upp fälgen. Genom att köra in i en trottoarkant. För några dagar sedan. Och det var också i samband med att jag var hungrig. Otippat, va? Allt sker när man inte har mat i magen. Alltså, hur gott ser inte det här ut att vara? Mitt ser också gott ut. Mm. Jag måste bara torka tallriken först. Ja, men gör det. Torka tallriken från dina tårar. Dina manstårar. För att jag råkar spela ut cola på bordet. Så. Mm. The drama time is over. Exakt, ät nu. Mm. Puss på det. Puss. Så jävla glad att jag fick min pasta i alla fall. Jag är så glad för din skull. Liksom. Tack. Mm. Alltså det var ju inte världens godaste pasta. Men den går ju ner liksom. Okej. Okay. Bara för jag är så jävla hungrig. Men svingod. Men bra. Jag var så törstig. Jag tror fan inte den, jag tror inte den pyste ut någon. Inte? Nej, jag ska kolla på de andra däcken också. För då, ja. Får vi en. Ja, för då kan vi i alla fall åka till huset och så löser vi eventuell skit imorgon. Ja, det kommer inte vara svinmånga däckverkstäder öppet söndag kväll. Nej, men jag menar det. Så därför är det skönt om vi kan åka till huset. Ja. Och sen så... Ja, det är samma. Okej, ja, men vad skönt. Men då går jag in och köper kaffe. Ja. Och pantar burka. Oj, nu filmade jag mitt kort. Alltså det är sånt magiskt ljus nu. Wow, wow, wow. Och så, varsågod. Och så gå in, Chloe. Stanna liksom i öppning. Chloe, gå in. Gå in med dig. Gå in, jag kommer. Kan du ta Lily, mina händer är fulla. Kom, skynda, kom. Jag springer. Kom då. Här, skynda, kom. Jag skyndar, kom då. Skynda. Jag kom då. Du kunde ta upp det här i morse. Jag kommer nu, Lily. Ja, men då så, då är vi tillbaka i Stockholm igen och jag tänker ta och runda av den här vloggen. Men jag tänker också berätta vad det är som har hänt med Chloe. För ni som följer mig på Instagram har ju sett att det har varit minst sagt lite dramafyllt. För hon hamnade ju på sjukhus och så fick hon genomgå en större operation och jag trodde ju att hon skulle dö där ett tag. Och det var fruktansvärt och det var många dagar och kvällar med massa gråt. Men hon mår bra nu. Och förhoppningsvis så kommer hon återhämta sig. Och bli piggare och gladare. Men jag ska också ta och visa er vad jag har på mig. För att efter jag har filmat det här. Och klippt ihop den här videon. Så ska jag gå ut och möta lite kompisar. Den här klänningen är ju från min kollektion med Bubberoom. Och det finns ju fortfarande kvar några stycken. Och det är därför jag vill ta och visa er den. För att den är så himla snygg, eller hur? Och den är så bekväm. Och den kommer i två färger. Jag får också väldigt många frågor om storlekarna på min kollektion. Och det varierar ganska mycket faktiskt, för till exempel i den här, nu har jag storlek small slash 36, men jag känner faktiskt att jag skulle kunna gå ner en storlek för att få liksom så här ännu mer figurnära, och det är inte ofta jag går ner under 36 eller small, men det skulle jag faktiskt kunna gjort, jag skulle kunna köra en extra small på den här, men nu kör jag 36 och det funkar hur bra som helst också, det beror ju lite på hur man vill ha sin stil liksom. Men den här klänningen, om ni inte har klickat hem den än, så rekommenderar jag er verkligen att göra den, för att den är så skön och det funkar till så många olika tillfällen. Så det är ett litet tips från mig.
till er. Men om vi ska prata då om vad som har hänt med Chloe, så kanske ni ser att hon har ett ärr här som hon inte haft tidigare. Och det är ju för att de har tagit bort hennes livmoder då den var jätteinfekterad. Och det är därför hon har haft lite olika problem som jag kanske inte har pratat om här. Men ja, så att de har opererat bort den i alla fall. Och därför har hon den här fina rakningen. Men operationen var lyckad, hon lever ju. Och det är vi så himla tacksamma över. För det är ju så här, hon fick ögoninflammation för, vad var det nu, kanske 2 veckor sedan eller om det var 3. Och sen åkte vi till en veterinär för att få antibiotikadroppar till henne för att hon har haft det problemet förut. Dock så blev ögonen bara värre och värre hela tiden. Så då åkte jag till en annan veterinär och hon sa att Chloe hade högst troligtvis en tumör i hjärnan. Och jag blev ju så himla ledsen och trodde att jag skulle behöva ta bort Chloe såklart. Men sen gjorde hon en tryckmätning som det heter. Man alltså kollar trycket bakom ögonen. Och den visade sig vara helt normal. Så att det tyder ju på att det inte var en tumör. Men hon nämnde ordet tumör så himla många gånger och gav mig i stort sett dödsbesked. Så jag åkte till ytterligare en veterinär och ett djursjukhus där de konstaterade då att hon hade infektion i livmodern och att den behövde opereras ut akut. Så det gjorde vi. Men sen var det ju att hon hade problem med hjärtat så att operationen var ju väldigt riskabel. Men jag godkände den över telefon ändå för att man kunde inte vänta med Chloe för att hennes livmoder blev bara mer och mer fylld med vätska för varje dag som gick. Så att det var väldigt kritiskt. Men operationen är ju som sagt lyckad och nu mår hon bra. Men alltså jag var så ledsen där ett tag, hörni. Alltså jag trodde verkligen Chloe skulle behöva försvinna för att hon var så hängig. Hon mådde så dåligt och även om tanken att behöva ta bort henne är så himla främmande. Gud, då kommer jag börja gråta och prata om det. Så är det klart att den slog mig för att jag vill inte vara den som får Chloe lida liksom. Men ja, det gick ju bra. Men det var jättejobbigt. Jag har nog kanske ångrat mig gällande min outfit. För att det var inte så jättesoligt ute. Utan det var typ lite gråmulet nu när jag tittade ut genom fönstret. Så jag funderar på om jag ska ha på mig den här satin t-shirt. Som också är från min kollektion. För att den är väldigt piffig. Men ändå lite nedtonad för att den är en t-shirt. Men materialet... It's to die for, it's so luxurious. Så det hade faktiskt kunnat vara ett alternativ. Och den här kom ju också i beige. Men jag är lite sugen på svart. Det var länge sedan jag hade svart på mig. Vad tror vi? Ni får faktiskt kommentera i kommentarsfältet. Jag tror att jag faktiskt kan hinna kolla. För jag ska klippa ihop den här nu och sen kila iväg. Nu kanske ni ser lite närmare hur materialet ser ut. Ni ser, den är väldigt glansig. Väldigt skön, väldigt luftig. Men jag behöver steama den ser jag lite. Men alltså visst är den härlig. Superfin i materialet verkligen. Och jag skulle faktiskt rekommendera er att gå upp en size i den här. För att få den lite mer... loose. Alltså och få den här urringningen lite längre ner. Det här är en storlek 36. Men jag kanske ska köra den i 38. För jag har båda 2 hemma. Då jag har så svårt att bestämma mig. Men nu är det dags för mig att lägga på dagens video. Tack snälla för att ni tittade. Och länk till hela min kollektion finns nere i beskrivningen. Så kika där. Och sen hörs vi snart igen. Puss och kram. Ni är bäst.